När man ska skriva stora tal så har man ofta nytta av att använda potenser. Vi ska titta på några exempel på det. Och då ska vi titta på just 10 potenser där man har 10 som bas. Om vi tar 10 gånger 10 så är ju det samma sak som 10 upphöjt till 2. Där 2:an betecknar att jag har tagit 10 gånger sig själv 2 gånger. Och det är ju 100. Tar vi 10 gånger 10 gånger 10 så är ju det 10 upphöjt till 3. Där 3:an betecknar att vi har tagit 10 gånger sig själv 3 gånger. Och det blir 1000. Tar jag 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10, alltså 6 gånger, så är det 10 upphöjt till 6, där 6:an betecknar att jag har tagit 10 gånger sig själv 6 gånger. Och det blir en etta med 6 nollor, alltså 1 miljon. Och nu kan vi börja se ett mönster här. Den här 2:an, när det är 10 upphöjt till 2, då blir det en etta med 2 nollor. 10 upphöjt till 3 blir en etta med 3 nollor. 10 upphöjt till 6 blir en etta med 6 nollor. Och så här fortsätter det. Det följer samma mönster hur stora tal vi än gör. 10 upphöjt till 9 till exempel är då en etta med 9 stycken nollor. Alltså 1 miljard.